Ja, välkommen hit Anders Sundström. Tack ska du ha. När telefonen ringde, hur reagerade du på beskedet? Det är naturligtvis tråkigt. Det är aldrig roligt att måste sluta. Jag har tyckt att det har varit spännande och jag är glad över det jag har fått vara med om. 7 spännande år. Lyft en bank från nära konkurs till en av Europas finaste banker. Det trodde du att det kunde svänga så här? Valberedningen var ju bakom dig förut. Jag vet ju att det är ägarna som utser styrelsen. Så att det är ägarna som bestämmer vem som sitter i styrelsen. Mm. Jag säger välkommen också till Ossian Ekdahl, chef för ägarstyrning på Första AP-fonden. En av de ägare som drivit på för att Anders Sundström ska bytas ut. Varför är det bra att Anders Sundström går nu från Swedbank? För alla banker så handlar det ju väldigt mycket om förtroende. Man är i en förtroendebransch. Och här så kan vi nu välja på tisdag en ny styrelse som vi kan ha förtroende för. Det hade vi inte för Anders Sundström. Och vad var det konkret som gjorde att du inte hade förtroende eller ni inte hade förtroende? Det var flera saker som tillsammans vägdes ihop till det här. Men det var den informationsdiskussion som fanns i inslaget här. När vd skulle avgå. Men det fanns också en del diskussioner om de regler som inte finns eller som inte har följts tillräckligt stor utsträckning som nu Finansinspektionen utreder. Och det fanns en del andra saker också. Det här var huvudkritiken. Mm, och när du pratar om regler så pratar du om de här privata fastighetsaffärerna. Anders Sundström, du sa idag när det gäller de här fastighetsaffärerna att det fanns saker som du borde gjort annorlunda. Till exempel när det gäller regler. Vad menar du då? Självklart. Det finns alltid saker man kan göra annorlunda när man tittar i backspegeln. Jag tycker att det har utvecklats en värdering som jag gillar. Och det är att alla som tillhör ledande befattningshavare i bank ska hålla sig långt borta från sina privata investeringar som är kopplat till banken. Det gäller inte bara fastigheter, det gäller investeringar i aktier, både noterade och onoterade. Det gäller alla olika tillgångsslag. Så att jag vill gärna ha ett tuffare regelverk och det borde vi ha satt på plats tidigare. Men som vi hörde i inslaget så det här upplägget, cheferna kom ju till Mikael Wolf, de okejade upplägget. Du hade okejat det också. Borde du liksom inte, om det. Du hade information om det, du kände till det. Borde du inte ha reagerat då? Ja, men det är en efterhand tycker jag att jag borde ha reagerat, ja. Men varför gjorde du inte det? Varför hade du inte kommit? Nej, det är för att jag inte då hade blivit uppmärksam på det. Jag hade inte ägnat tillräckligt tid åt det. Men när Dagens Industri började ställa frågor så tyckte jag också att det fanns anledning för mig att ställa frågor. Och då konstaterade jag att när det gäller privata investeringar och det regelverk som finns runt det så är det väldigt bristfälligt i Sverige och i många andra länder. Det är egentligen England som har tuffa regler. Så att, då började vi utveckla ett eget system i Swedbank och vi tittade också på våra konkurrenter och det finns väldigt lite regler när det gäller privata investeringar. Nu tar ju Swedbank initiativ och Anders Sundström driver på för ett regelverk. Är inte det bra? Det är självklart bra att man skärper till regelverket och det borde man nog ha gjort mycket tidigare än vad som nu sker. Det ska inte vara så att en bank tappar 3 personer i ledningsgruppen på grund av de här regelverken och att det inte sköts på rätt sätt. Så att, självklart är det bra men det borde ha skett tidigare. Ja, vad säger du om det? Om man tittar på situationen idag så har vd lämnat, flera höga chefer har lämnat bolaget och dessutom är det så att Finansinspektionen utreder de här fastighetsaffärerna och du har varit styrelseordförande. Vad säger du om ditt ledarskap? Man kan beskriva verkligheten på många olika sätt. En verkställande direktör tvingas lämna efter 7 år i banken. Det är inget dramatiskt i det. Att någon i ledningen får gå på grund av att man inte tycker att det fungerar bra är inte heller dramatiskt. Utan det som skulle vara dramatiskt är om inte de posterna inte går att fylla in med kompetenta personer. Vi har en tillförordnad vd som är utomordentligt kompetent som fyller kostymen fullt väl. Vi har en finansdirektör, vi har rekryterat en ny finansdirektör, en tidigare riskchef med lång erfarenhet. Så det här är ju bara påhitt ni nu försöker prata om. Utan den fråga som är viktig tycker jag, det är vad har jag för ansvar som styrelse, vad har Ossian för ansvar som ägare? Jag bara tittar på den situation som banken befinner sig i och
Det känns som att det är en turbulens jag tror att nu svänger siffran lite grann, men senast jag såg det så var det Sveriges högst värderade bank om man ser till värdet på banken i förhållande till det egna kapitalet. Så det är en väldigt välskött bank. Om vi tittar på pengarna. Ja, om vi tittar på hur det går överhuvudtaget. Vi har, om man tittar på värdeutvecklingen är det ännu bättre. Då är vi outstanding i förhållande till de andra bankerna. Men vi har fel och brister. Och jag har inga som helst problem med att ägarna säger att man inte har styret, att man vill avsätta till exempel mig. Men jag har väldiga problem med på det sätt man gör det. Men vad säger du om den där bilden? Nej, jag tycker att vi har gjort det här på ett ganska bra sätt. Vi har varit väldigt tydliga i vår kritik mot det som har hänt under de senaste tiden och det vi har fått reda på. Vi har tagit kontakt och fått kontakt med valberedningen. Vi har där talat om för dem att vi inte kommer att rösta ja till Anders Sundström på stämman på tisdag. Mycket tydligare än så kan vi som ägare inte vara. Anders Sundström. För 2 månader sedan presenterade valberedningen ett förslag. Det är du som ägare. Du företräder 2 miljarder kronor. Du har haft 8 veckor på dig att bestämma dig om du stödjer valberedningens förslag eller inte. Mm. När berättade du för valberedningen att du inte stödjer förslaget? Vi har haft en process sedan det här presenterades den 4 februari. När berättade du att ni inte stödjer? Nu är det hans tur att svara. Och vi har fått ny information varje dag i princip. Och vi har fått olika information från dig de första dagarna och vi har fått annan information senare i processen. Så för oss har det här varit en process som tar lite tid. Och det är därför att det är väldigt allvarligt att tappa förtroendet för en ordförande i ett bolag, vilket som helst, särskilt i en bank. Så att vi talade om och var väldigt tydliga mot valberedningen här nu de senaste dagarna att vi inte hade förtroende för dig längre. Du har 8 veckor på dig. Ditt enda jobb som ägare, att företräda ägarna, och det är vanligt folk som investerat i aktierna. Du har bara en uppgift. Det är att se till att det tillsätts en styrelse, en revisor, en valberedning. Den har du tillsatt. Du låter det gå 8 veckor efter valberedningen lägger fram ett förslag innan du berättar vad du tycker. Kom ihåg en sak. Under den tiden så har vi fått väldigt mycket olika information. Du började, vi kan spela bandet tillbaks. Du började med att svara på frågan varför du inte haft förtroende. Och då förhöll det fortfarande 8 veckor bort i tiden. Varför är det här viktigt? För det är det man kan säga. Spelar det här någon roll? Anders Sundström är oväsentlig i det här sammanhanget. Det viktiga är att Ossian och de tjänstemän som han företräder, de kommer i framtiden att vara de som är huvudägare i nästan alla svenska företag. Och de här svenska företagen ska ledas av en styrelse. Och den styrelsen ska veta om de har ägarnas förtroende. Att sitta 8 veckor och rulla tummarna och vänta att någon tar kontakt. Ossian Ekdahl, det är inte okej, Ossian. Nej, jag har absolut inte rullat tummarna. Vi har haft en lång process och diskuterat den här frågan många gånger internt på Första AP-fonden tillsammans med andra ägare. Och nu på slutet så har vi också talat om väldigt tydligt för valberedningen att vi inte har förtroende för Anders Sundström som ordförande. Och det är helt okej. Men innan du pratade med valberedningen så hade de också pratat med Svenska Dagbladet, Dagens Industri och en massa andra. Och ni äger bolaget. Nu så är det så att tiden börjar ta slut med Anders Sundström. Du fyller 64 i år. Vad ska du göra nu? Jag tänker fortsätta arbeta. Det är inga planer på att tagga ner? Nej, jag tycker att man ska arbeta så länge man orkar och så länge man kan. Tack så mycket båda två för att ni kom hit ikväll.